Hallå? Kipan? Kipan, jag vill beställa. Jag har inte kommit än. Häng nu med till oss och ät i vår saloon. Träffa Kipan som så gärna tar sig ton. Se hur ungdomspensionärerna går på. De är coola fast de knappast ens kan stå. Lyssna på farfar, för han vet allt det bäst. Och lilltjejen begriper nog det mesta. Kom och festa här med oss i vår salong. Jag sätter. Du, det är inte lik typen att vara så här sen. Nej. Var är jag någonstans? Titta, jag kommer. Oj. Du, har du hållit hus? Ja? Salonen skulle ju öppnat för 2,5 minut sedan. Ja, jag tog på extra varv runt kvarteret bara. Ja. Det är så underbart att cykla nu. Ja. Jag älskar den här cykeln. Wow. Det var verkligen en fin cykel. Ja. Ja. Det där är nog min favoritpryl i hela världen. Ja. Har ni några sådana här favoritprylar? Några grejer ni inte kan vara utan? Ja. Självklart, jag kan inte vara utan min hörapparat till exempel. Nej. Du då, lille tjejen, har du någon favoritpryl? Ja, min skateboard såklart. Ja. Och mitt Vasaskeppspussel. Okej. Okay. Och vattenpistolerna. Och tv-spelet, självklart. Ja. Och alla mina modellflygplan. Och min tutorfilm. Min favoritsak är självklart min bil. Det är min spegelbild. Seriöst. Det är det finaste jag har fått. Men där håller många med. Jag är ju som bekant ständigt avfotograferad, porträtterad och så vidare. Och det beror på den här hamburgerformen. Men det smidiga, lite räddhågsna men ändå snälla skägget. Och den idkande blicken. Ömmande. Bastant blick. Stadig. Hypnotisk. Målande. Punktlig. Varför fixar biff? Varför fixar biffen? Varför fixar biff? Varför fixar biffen? Åh, ska du cykla, varför? Nej, jag har ingen cykel. Jag har ju färdtjänst. Men vad ska du ha cykelpumpen till då? Jag ska släcka de här ljusen såklart. Farfar, fixa biffen. Du är för tokig, farfar. Det tycker du. Ringer. Det ringer. Hallå. Tjena, Korsika. Hur är läget? Hej då. Det låter knepigt. Jag ska höra det här. Det är min polare Korsika. Ja. Han har ett litet problem. Han lånade sin syras favorittröja och den gick sönder. Vad ska han säga till syran? Nej, säg ingenting. Då tror hon nog att en inbrottshuv har tagit den. Ja. Ja. Eller laga tröjan med tejp. Då märker hon ingenting. Okej, Korsika, tejpa ihop tröjan eller skyll på tjuvar. Ja.
Så själv tycker jag att du ska berätta för din syrra att du har haft sönder hennes favorittröja. Inte chans. Jo, du är ändå 48 år och du borde ta ansvar och erkänna att du har pajat hennes tröja. Okej. Okay. Okej. Okay. Okej, okay, ha det bra. Vi hörs. Tja. Hej då, Korska. Hej. Vad var det här? Han ska skylla på inbrottstjuvar. Bom, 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 bom. Hej, jag skulle vilja anmäla ett brott. Okej, det är bra med civilkurage. Vad gäller det? Ja, det var några som stod och klottrade där utanför. Rydberg till samtliga radiobilar! Avbryt allt! Okej, signalement. Vi kan nog ge den. Två gamla tanter var det. Hold! Men du sa ju att de klottrade ju. Mm. Ja, men då är det ju ungdomar såklart. Nej, men det var två tanter. Ja, det var ett falskt larm. Ta lugnt, fortsätt med det ni gör. Knipbuset. Klottra. Det är ett ungdomsbrott. Tanter, de är inte ungdomar. De är gamla och rynkiga. Och sådär, va? Och de är snälla. Och vilseledande av ämbetsman, det är ett allvarligt crime. Manne! Ja, det var ingenting alltså. Ja, det var en sån här galning. Nu har jag väntat jättelänge. Hallå? Bom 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 Ungdomspersonen är min nöd! Där var gula gubben höll lyssnande hörlur. Gula gubben lyssnar hörlur. Gula gubben! Vem är du? Jag ska låna köra väl och slå mig ner med dig. Hallå gula gubben. Jag vill bara låna socker av dig. Jag kommer ner och frågar. Fakta, fakta. Välkomna till fakta om julförsedda fortskaffningsmedel. När man är riktigt liten, gott folk, då åker man gärna på en sån här. Yeah. Sen blir man äldre och skaffar sig en sådan här. När man blir vuxen så gillar man att åka rulltrappa. Det gör man helst i köpcenter på väg upp till övervåningen. Det var fakta om julförsedda transportmedel det. Hej hej! Pipan! Pipan! Jag vill beställa. Jag tar din beställning alldeles strax. Okej? Okay? Ja, jag väntar. Idag så ska jag åldersbestämma en hemlig gäst som står gömd här bakom dörren. Jag ska bestämma hans ålder med hjälp av någonting som jag kallar cykelmodellen. Per-Erik, har du det fint där bakom dörren? Ja, det funkar utmärkt. Ja, då kommer jag ta en titt på din cykel. En 28-tummare verkar det vara. Ja, det stämmer. Ja. Det är bara att titta på. Då gör vi det. Ska jag ta fram en liten stör så att jag kan känna efter. Ja, jag ser att det är påtagligt slitage på själva ramen. Ja, mycket intressant. Jag noterar också att du har använt ringklockan rätt mycket, flitigt.
Ja, man måste ju plinga på alla fotgängare som går och dräller mitt i cykelbanan. Ja, visst. Så ser jag även att dynamon på ditt cykelljus har rostat lite grann. Ja. Så. Och pakethållaren. Den avslöjar att du förmodligen har fraktat rabarber för inte mindre än 2 timmar sedan. Oj, ja det stämmer faktiskt. Ja, då har jag tillräcklig information för att avgöra din ålder. Du är utan tvekan en 23-årig mäklare från Arvika. Ja, det stämmer. Det stämmer precis. Ja. Det är helt otroligt. Då släpper vi in dig. Ja. Hej. Hej, men det stämde. Ja, det är helt otroligt. Jag kunde gissa det. Cykelmodellen, gott folk. Mycket foolproof. Men förresten, är jag nu här. Du är inte intresserad av en villa i Glava? Jag ska ta och fundera på det. Jag kan behålla cykeln tills vidare. Ja. Så kan vi ta villan vid ett senare tillfälle. Okej. Okay. När får jag cykeln? Den ska efterforskas och studeras lite med nu under ett år. Ja. Jag tar bussen. Gör det. Hej. Hej. Ska vi se. Okej, då tar jag sista beställningen. Någon som ska ha någonting? Farfar eller lilltjej, någonting innan jag stänger? Ja, en läskeblask skulle sitta fint. Läskeblask? Ja. Kommer. Ja. Där, well, kiwiläsk. Toppen. Kiwi? Åker jag iväg. Ta en runda på favorittojen. Ha det bra, vi ses imorgon. Ja, hej då. Hej då. Hej, hej. Fin cykel. Ja. Åh, nu kommer på en favoritsak till. Jaha, vadå? Min popcornmaskin såklart. Den skulle jag inte klara mig utan. Nej. Jag kom också på. Jag skulle inte klara mig utan fjärrkontrollen till tvn. Nej, inte jag heller faktiskt. Där ser du. Vi är inte så olika du och jag trots allt. Nej. Nej, vi är väldigt lika. Ska du ha lite kiwi? Nej, tack. Inte? Inte ens lite, lite? Lite då. Ja, klart du ska ha. Ja. Ja, det var ju synd att han inte öppnade den. Ja. Får vi vänta tills imorgon? Ja, det är för tråkigt, farfar.